Paula Bieler, Sverigedemokraterna. Hur har uppropet varit? Ja, det är ju som ett upprop. Man räknar upp massa namn och kollar vilka som är närvarande. Lite skolstartsaktigt. Du, det går ju bra för Sverigedemokraterna. I en ny opinionsundermätning idag så når ni över 20%. Vad säger du om de siffrorna? Ja, det är inte förvånande. Det är glädjande såklart. Men det följer ju en långsiktig trend. Vi har ju slagit rekord i varje mätning från varje opinionsinstitut de senaste månaderna. Så att det är en tydlig trend och det beror ju på situationen som är i landet och som är i omvärlden. Där man ser att vi är det enda parti som har sett problem under längre tid och tagit dem på allvar. Och också sagt och varit tydliga med vad man behöver göra. Det är ju en jättestor opinion nu för flyktingar. Det är många som hjälper till i den krisen som EU befinner sig i. Vad tänker du när du ser folks engagemang? Ja, det är ju bra och självklart att man vill hjälpa personer som är i nöd. Och där är det också viktigt och glädjande att allt fler också inser att vi är de som gör det på bäst sätt. Och vad menar du med det, att ni gör det på bäst sätt? Ja, ska man hjälpa de som är i nöd, då ska man också rikta sig till de områden där de personerna befinner sig. Att faktiskt se till så att man kan upprätta säkra zoner och erbjuda säkerhet till de som flyr för sina liv. Snarare än att försöka hjälpa det fåtal som har möjlighet att ta sig över gränser genom att betala flyktingsmugglare stora summor och riskera saker som man kanske inte hade behövt göra om man faktiskt gav ordentlig hjälp på plats.